Hej på er och välkomna till Kisa för er som inte bor här. Här sitter jag på min alldeles egna bänk. Är det inte fantastiskt? Jag är född och uppvuxen här i Kisa. Och på det här torget, här har jag sprungit omkring väldigt många gånger, kan jag lova er. När jag var 9 år gammal så fick jag chansen att filma. Och det har jag fortsatt med sedan dess. Så när jag inte då håller på och filmar eller står på teaterscenen, då kommer jag gärna hit till Kisa och springer omkring här på mina gamla gator. Och det tycker jag att ni ska göra. Mina föräldrar, de sa alltid till mig: Inger, när du kommer ut i den stora världen, se till att ingen sätter sig på dig. Men det gäller inte längre. Så jag säger bara, varsågod och sitt på mig.